Då ska vi se. Jag tror nog att vi är live nu. Hej allihopa och välkomna till streamen. Vi ska se vilka är här. Hampus och Frank Hartell, välkomna. Och nu sänder jag live, nice. Fick notis från Youtubers. Nej men det är ingen fara Frank. Jag har, jag har en lösning på det hela ifall vi inte får, någon, vi inte får ihop alla 20 raids jag har, Eller hur många raids har jag egentligen? Jag tror att jag har 20 raids kvar, ja. Hallå SG on fire! Välkommen till streamen! Hörs det mesta bra och syns det bra? Och allt, allt annat som man behöver för en stream. Det var ju nice. Man kunde poppa ut chatten. Det är nice. Uh, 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 uh. nä, vi får se här. Jag har uh, lagt till en... Uh, en sån här kompis. Uh, en extra, typ, kompis. Så om ni vill och vi inte för ihop alla, alla, alla raids alla så får ni jättegärna lägga till uh, mitt andra konto, så kan vi hoppa runt och bjuda in oss helt enkelt. Um, så om ni vill och har lust att raida lite så kan vi välja var vi ska raida sen också. Så lägg till det här kontot så kommer jag att bjuda in så många som jag kan helt enkelt. Be payer wants to battle. Jag kan inte battla! Oh, där har vi en invite från Anissa, en Little Leo. Tack så mycket Anissa och uh, om du tittar till streamen så Ja, välkommen. Vi kör en liten leo. Det kommer bli nice. Jajamän, Kattsaft är mitt andra konto. Snyggt namn, va? 11 raids gjorda, så nu har vi bara 19 raids kvar. Nej, de trä... man kan inte tävla mer på vem som är mest damage Så kan det Um, vi fortsätter kasta pinapberries på de här. Tack än en gång för uh, invite, uh, Anissa. var jävligt nice. Um, jag har skrivit koden här i chatten. Detta är koden till mitt andra konto. Så lägg till det om du vill ha invites till TFM Raids, så bjuda in folk. Uh, Godagens tv välkommen till streamen, det var åratal sedan, hur är det med dig? Ja, uh, yeah, ni kan skriva er kod i chatten, uh, Caesar. Har uh, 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 varit första sen mars 2018, det är kul med en level efter fyra, men jag försökte ta det ganska lugnt och igenom alla Ja, men det ser jag också känna det är hur nice som helst att man kan ta lite chill, jag får inte lov att säga piano längre. Men det är nice att kunna ta det lite lugnt och bara levla sakta men säkert upp till rätt level. Och där fick vi honom, Little Leo från Anissa. Tack så jättemycket! Um, ja, li lite besviken att man inte kan tävla, men uh, så kan det vara. Vi får se här. Vi kan väl uh, skriva in där. Vi skriver in Anissa. Uh, 89, tack för inviten, uppskattas jättemycket. Och level 50 vet man inte än vad det är för någonting. Kanonbollen, en invite till en Esperade, en mighty, mighty esper. Vi kör på en sån, så ser vi vad det blir för någonting. My beard, it's so thick! <laughs> jag är jättenöjd med skägget. Och håret har tagit fart också, så kommer bli en riktigt riktig hårig jävel fram emot sommaren. Det kommer bli ganska nice. Tack så jättemycket för inviten här. Uh, Kanonbollen uppskattas. Jag har ett quest så med VIN5-raids. Så får vi se helt enkelt hur bra det går. Nästan excellent. Uh, Länk till min Discord finns nere i, uh, i beskrivningen till... Uh, om den finns till streamen så finns det till alla mina videor. Och det finns på första sidan på min... Uh, på min YouTube-kanal också, så allting finns där. Det är questet klart. Nice! Och Gerardos-hatten är din. Som är... Alltså jag tycker den här katt, eller cut... Kat, eh, Magicarp-hatten eh, är mycket snyggare än Gerardos-hatten. Vilken bra Esper. Tack så mycket för den. Vi kan döpa den till Kanonbollen också. Tack så mycket för eh, invite och eh, ännu lite närmare level 40. Ännu mer invites. Varför är vi här då? Vi hade en fletchling. Underbart! Småfåglar. Så ser vi hinna göra den också. Ja, kom med på den. Tack så mycket för inviten, Toxtovo. Och där är fletchlingen nere. Allting funkar fortfarande bra. Det är ingen som klagar på varken ljud eller någonting annat. Så jag känner att det, det funkar. Jo tack Caesar, det är bara fint med mig. Jag... Det är 17 raids kvar. Jag är supernöjd med dagen och vad jag har planerat idag. Jag tänker kommer spela in en video så hur man lättast får de här rödeggen från... Från raketledarna och hur man går tillväga. Så att, så att folk vet helt enkelt. För det, jag, vet, jag fick i alla fall en fråga på hur man går tillväga, så om det är en som undrar så kanske det är fler som undrar. Spel in video inplanerat och eh, sälja lite prylar är också inplanerat. Så man kan göra andra sysslor. Hallå Alex! Välkommen till streamen. Uh, jag har sagt det rätt länge, ner och Lurka på! Lurka på känner Tack så mycket! Gör det in på Pokémon? Eh, hur länge jag är live idag? Eh, tills jag levlar 41. Det är det som är målet, så vi får se hur pass lång tid det tar. Eh, jag förstår inte David här. Hey. Jaha, eh, Raid eh, det spelar... Eh, så länge vi kan ta ner det. Eh, har du fler kompisar som du kan bjuda in så, så är det bra. Annars så... Ja, så länge, man, så länge vi kan få ner dem så går det bra. Tar det slut på raids i landet så gör vi helt enkelt som så att vi, vi tar hjälp utav andra kontot. Så bjuder vi in till T5 eller Shiny Raids eller någonting. Um, en stick Ska se ifall jag kan få till den. Så dåligt. Nästan. Mm, mm, mm. Hur länge har jag hållit på med YouTube nu? Oh, jag tror det är sedan 2017 som jag har hållit på med YouTube. Men jag har tagit lite pauser, har kört lite engelska, har kört lite Twitch. Har varit väldigt många resor fram och tillbaka. Men det är mest bara för att det har privat har det inte funkat helt enkelt. Utan det har varit lite, det har blivit lite jobbigt. Men det, den biten är överstökad nu. Jag känner mig rätt trygg med med mig själv och hur hur mitt liv ser ut. Och Anissa kommer med en Little Leo igen, grymt! Eh, vi kör en Little Leo och direkt efter Little Leo så kommer jag att bjuda in... Eh, kommer jag bjuda in folk till eh, till en t 5 Inbjudningen på er som, är, som visar online och som vill vara med på en T5a så kommer jag bjuda in er på helt enkelt på det här kontot. För kontot. Om man är där fysiskt och vill bjuda in Friends Remote. Är det 10? stycken man kan bjuda in då? Eller hur många är det man kan bjuda in? 15 raids avklarade, så vi har 15 kvar. Eh, men det kan vi. Eh, jag gjorde en video för, en, för ett tag sedan några videobox som heter Friendshiptråden, eller den friendship friendshiptråden. I den så har jag min min friendcode, alternativt så har jag den på Discord också. Och länk till Discord och allting sånt hittar du nere i beskrivningen. Alternativt så kommer den här. Så. Fem stycken. Okej, okay, så det är fem man kan invita om man är där fysiskt. Man kan bjuda in in och sen gå ut och in igen och bjuda in. Ah, Okej, okay, så ser det är så man kan göra. Um, kan vi bli vänner på Nintendo Switch? Uh, det kan vi lösa. Uh, som sagt, bli, uh, skriv, uh, skriv på Discord och sånt så kan jag lösa lite friendcodes där också. Till både Nintendo Switch och... Uh, och uh, ja, mitt andra konto och allting sånt. Så bli medlemmar på Discord så kan vi snacka med, med vidare med er där sen. Efter detta. Just nu fokus på Raids. Vad tycker jag om Sword of Shield? Sword and Shield är väl lite vad det är. Jag är glad för det, men samtidigt så är det inte så superduperkul just nu. Jag har spelat igenom det. Roligt med ett nytt Pokémon-spel, men jag är nöjd med typ själva main-storyn. Jag körde inte någonting mer extra. Och jag har typ aldrig gjort det på några av de andra. Gjort lite shiny hunting, men inget annat. Dina Heartgold och Mega Ruby, mina, mina är egentligen guld, guld, silver eller det är som är mina absoluta favoriter. Jag älskar bara det här att de har gjort hela jota. för man tar sig igenom hela den världen och sen så får man hoppa tillbaka och sen så får man göra kanto regionen också. Så alltså det är klockrent, klockrent förfarande. Det är bara synd att de inte fortsatte med det. Du får jättegärna lov att lägga till mig. Ju mer vänner jag har som aktar i det desto bättre är det. Nice excellent throw 2000 experience. Så uh, min friendcode hittar du på discord. Alternativt så hittar du i den här stora friendtråden som jag har. Uh, det är några video tillbaka. Så är det bara att gå in i den så löser vi helt enkelt friendcodes uh, och vänner och sådär. Så, in i en Kairam raid Så, så kör vi en till här. Ska vi se ifall vi kan fånga denna bra Kairam. Excellent throw nummer två. Nice! Boom. Och Adam fick en 100% i Kyrem, grattis till det! Ska vi se hur pass hög denna var. Alltså denna var ju ganska nice. Den här tar vi och stoppar där. Har vi... Ja, det finns ett par stycken som man kan få shiny, men inte Kyron. Och... Tre! Soft! Nu fick vi den. Uh, no, I, I'm not going to, uh, to trade Mewtoos, because I, I need, uh, I need uh, the Mewtos myself. And I don't have the Stardust for trading mutus. Sorry, sorry, Jake. Okej, okay, så so nu ska jag säga här. Vilka vill du ha? Liam? Alltså, ni, ni som är med på listan och har fått invites, är kommer jag att behålla på listan och fortsätta invita tills ni skriver att ni inte vill vara med längre. Så du behöver inte oroa dig, uh, Frankieboy. Uh, och som sagt, jag kommer gå från högt till lågt så jag sätter alla en invite. Så vissa har ju lite lag, vissa har inte lag. Och ibland så blir det ingenting. Där fick vi honom också, grymt! Än så länge så är det 100% catches på Kyrem. Ratsass! Uh, du har två remote-raidpass. Nice, SuperBank, Då får jag hoppas på att du fångar dig en Kyrem uh, i alla fall. Och som sagt, and, är det så att ni är sugna på att alltid vara med och alltid få en plats till... Just det, jag hade inte sagt excellent. Uh, är det så att ni är sugna på att alltid få en invite, så uh, bli medlem på kanalen så kommer jag prioritera alla som är medlemmar. Så att ni i alla fall får... Alltid får invite helt enkelt. Så. Kyrem. Come on dude. Stopp. Tjenare Orten, Bobben. Välkommen till streamen. Allt bra med dig idag? Ja, det var din första. Grymt. Grattis till Dexentry Ja, Du fick ingen invite? Nej, men jag kommer... Nej, just det. Det var du som jag la till direkt efteråt. Jag kommer bjuda in dig också, och ta en kaffe. Så, Jag ska bara hämta en... ett ställ till min telefon så jag kan ha den uppställd. Any English-speaking people here? Uh, please write your gamer, gamer tag, and uh, if you want to be be on the list to get remote raid invites, and if you're done, done raiding, please write your gamertag again and uh, add like remove, so I can remove you from the list. Där fick vi varan uh, uh, för But men uh, han blev inte super, super bra. Så vi har fått en golden raspberry och nu så ska vi fånga en kyren. Och är det så att ni då mot förmodan alltid skulle vilja ha en invite så har jag sagt att ni som är medlem på kanalen och helt enkelt sponsrar mig så er kommer jag att prioritera forever. Ni kommer alltid få en invite. Tills den listan blir full. Då får man rulla den listan också. Då kommer det ju vara krav på att vara medlem om man vill ha en invite. Oh yes, jag har börjat ladda upp igen Dante. Uh, vi ska säga Frankie Boy du är med på listan. Så Nästa vända är nerifrån, upp, så jag kommer att lägga till dig. Uh, att uh, helt enkelt lägga till dig på, på invites. Så jag kommer att bjuda in dig igen Frankie Boy Come on Kyran. Boom, excellent throw igen. Det är ingen som än har fått uh, en 100% hundraprocentare. Nice, där fick vi han. Eh, Jennan, om du är tillgänglig så får du jättegärna hålla ställningarna lite nu medan jag eh, kommer tillbaka igen. Jag eh, ska bara kontakta den här andra kunden, eller min kund helt enkelt. Så kommer jag att eh, komma tillbaka, så kör vi vidare lite raids. Jag har ungefär eh, 8 raids kvar. Eh, 7 raids kvar till och med, så det är 7 raids kvar. Eh, jag eh, återkommer om en liten, liten stund bara. Holten, what the hell? Uh, alright uh, Tobias, men du behöver lägga till mitt andra konto så jag kan bjuda in till Raids. För jag kommer inte kunna bjuda in från mitt main-konto. Utan jag kommer endast kunna bjuda in från mitt, uh, mitt lilla konto helt enkelt. Så det är där jag bjuder in till Raids. Så lägg, äh, lägg in äh, det andra kontot är du snäll. Så, så fort vi är vänner så skriv ditt äh, gamertag så kommer jag att äh, bjuda in ditt reads. Anordna lite rids. Äh, Anordna lite streams. Så vi kan äh, Vi kan fundera lite på det. Vi kan äh, snacka om det. Äh, Joina jättegärna discord. Hade varit äh, super. Så har jag lite folk att, äh, att prata med och diskutera om Så kan vi se hur vi kan äh, lösa rade-behovet så bra vi kan. Även äh, regionslösa Pokémon och så kommer jag kunna lösa med andra konton. Uh, så det kommer bli, bli bra. Hallå Gaima King, välkommen till streamen, där fick vi han. en ett excellent catch på en Kyrem som är super-urdålig. Jag uppskattar det, vänligt Tack för mig. All right då, Tack så mycket för att du tittade in. Ingen fara. Vi kommer fortsätta köra köra invites och fortsätta köra på sånt här. Och som sagt, jag uppmanar er också att joina Discord så får vi helt enkelt eh, talas vidare inna hur vi ska göra för framtida events och liknande. Samt eh, lösa det här med hur vi ska göra med eh, regionslösta Pokémon och sånt här. För det det kan vi lösa. Om vi löser det i stream eller om vi löser det bara enskilt på... Eh, det spelar ingen roll. Det får vi lösa på något sätt helt enkelt. Okej, okay, eh, Jakob vill hoppa av listan och... Eh, vad heter du eh, som... Eh, vad heter din gamertag? Jakob? Yes, men vad Jag kommer invita dig på nästa cover-inbraid. Så att du får en invite dit i alla fall. Försöker, jag kommer försöka hålla det på en lätt så avslappnad nivå denna gången. Uh, du är också level 40, nice! Grattis Kevin, Vad länge sedan du blev 40? Och du är halvvägs med uppdragen, grymt! Är det det här legacy level 40-uppdragen du menar då? Eller halvvägs till level 41? Och via PR level 38, där fick vi våran sista Kyrim för dagen. Hoppas det var någon som fick någon vettig. Um, jag ska se nu hur mina Kyrim-raids har varit. 1981, 2022, 1992, 1992. Nej, den absolut bästa var ju den första som jag gjorde. 2035. Så om vi gör en snabb koll på hur pass bra den är helt och hållet. Uh, tar vi så och sen så kollar vi Pockejini. Och så kollar vi hur passar bra den här är. Uh, oj. Såklart. Vi får vända den så att vi ser. Så. Um, den. Jaha, swipe den så. Då vi den och så ska vi se. Hur bra var vårt första kairam Det var 96%! procentade, 15, 15, 13. gör är nöjd! Det var den första jag fick för dagen. Åh oh, gud, vilket litet... Uh, vilken liten ring man måste ha för uh, timber. Ja, där fick vi i alla fall oss en timber i Raiden. Det är ingen som skrivit att de fick en shiny, så det ser inte så ljust ut. Nu! throw! Var det någon som fick en shiny, skrik! Eller ja, skriv. <laughs> Hjälp inte om ni skriker. Fick ni en shiny timber, så skriv jättegärna och skrik på discord. Nice, Excel candy på dimber. timber. Och detta var en kast timber. Så Såja, sista raden blev det en shiny timber i level 41. Nej, ingen shiny. Och är han 1751? Nej, inte ens det. Så nu är jag tekniskt sett level 41. Vi ska försöka få till ett excellent row på min sista raid som level 40. Spännande. Kom igen då! Attackera. <laughs> han kommer inte att attackera nu bara för det. Ja, det är sista raden eh, sub -two. Jag, eh, Det är sista raden innan level 41. Så. Jag kommer köra fler raids i framtiden. Så jag skulle ge dig ett, ett tips att joina min eh, Discord. Eh, och eh, så kan vi snacka vidare där om hur vi ska göra för framtiden. För framtida raids och framtida, framtida allting helt enkelt. Uh, nu ska jag se här, uh, vad händer? Ding ding ding, level 41! Så nu är det bara nio levelar kvar och massa snajsiga rewards. Glasögonen måste jag testa nästan omedelbart. Stoppen! Oh, och så tittade jag ner och fick en nice bild på mig med Level 41-loggan. Men vi kan lösa det i efterhand. Vi kan göra... Vi kan klippa lite. Så. Ah, så. så. Underbart. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, um... jag är aktiv och svarar på frågor på Discord. Det gör jag. Men som sagt, skriv på Discord, inte i PM, utan skriv helst i ute i den stora chatten, alternativt om ni har några funderingar eller liknande, så skriv det i rätt kanal så kommer jag att uh, hjälpa till så gott jag kan. Tack så mycket, tack så mycket allihopa. Det känns jävligt gött att äntligen vara level 41. Jag har typ dragit ut på det hur länge som helst. Vi kan sätta den uh, som en level 41, level 41 raid. Så. Underbart. Blev det är jobbigt? Raid. Så. Uh. Eh, vid jul, jag har lagt upp en video om vad som händer vid jul, så kolla där. Uh, jag tror videon från igår är gällande jul uh, community weekend days och sen så videon från idag är gällande Shiny Elleby-eventet. Så jag har lagt upp två videor där inne. Eh, tack så mycket till... Eh, tack så mycket, tack så mycket. Och eh, ingen fara Tobias, vi kommer eh, köra mer sånt här i framtiden. För jag, jag säger att ni uppskattade och jag uppskattade Så vi kommer göra mer invites och vi kommer försöka lösa så att alla kan få sig lite regional också via det här andra kontot. Och skulle det då bli blockat, bannat, så får jag bara lösa ett nytt konto. Det är inte så svårt att leva Helt enkelt. Så nu ska jag se, vad för, ha, vad för någonting har vi upp till Level 42? Excellent throws måste vi göra, utveckla IV eh, och använda, unique, eller använda Evolution items för att utveckla Pokémon. Eh, och sen så 200 berries att hjälpa till att fånga Pokémon. Så det här steget känner jag är väldigt, väldigt enkelt. Men jag kommer att göra en liten, liten video kring det så får vi helt enkelt se till att lösa det. Ingen fara Andreas, det är svinigt kul och det var, det var vem det än var som kom på det så sjukt bra idé att döpa om allihopa i friendlistan. Jag kommer nolla listan och sen så får vi ändra listan till framtida streams. Um, och fylla på helt enkelt. Och Sen så kanske jag och min lillebror kan lösa någon, någon typ av bot som kan hålla koll på vilka som vill raida och vilka som inte vill raida. Och sen så får jag döpa dem därefter. Men tack så jättemycket för allting. Ah, Lola Lioness. Ja, jag har precis gjort min absolut sista raid för idag. Vi kommer lösa ännu fler raids i framtiden, så joina Discord om du vill vara med på framtida raids, så löser vi det då helt enkelt. Så, och tack så mycket för alla raids. Det, var, det har varit jättetrevligt. Jätte, jätte, jättetrevligt faktiskt. Så, ja level 42 är superlätt. Men jag, jag gör en video om det och 42 informationen kommer komma på måndag. Jag tänkte att på måndagarna så kommer jag släppa level, nästa level informationen hela tiden. Så då kan jag även levla upp när jag väl gör mina involves. Mina och mina, mitt allt annat egentligen. Så för det enda som jag behöver göra nu är egentligen att utveckla en IV till Unbryon. Och resten kan jag göra rådning på annat. Exakt. Uh, Joina Discord så löser vi helt enkelt framtida invites. Nej, jag ska sluta vara långrandig som jag brukar vara. Ni får ha det fint. Tack så mycket för alla raids idag. Så ses vi i... Ja, oh, han är tillbaka nu. Så ses vi i en annan stream, alternativt i en annan video. Ha det gött allihopa. Hejdå!